me, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come on and fly with me, let's fly away. Ja, god afton, det här var Kockstyret här. Jag tänkte att jag ska ha min lilla kockskola här när man lagar kyckling. Som är fri här så bara jag får lite färg och för det serverar jag mörk pasta och bönor. Sen ska jag se till äggen här. Kolla här, åh kolla färgen. Kolla färgen min tälla, mina damer herrar. Så här lagar man kyckling. Restaurang 4. Riktiga bra grejer. En gourmetupplevelse. Åh, då var det allt för mig ikväll då. Men imorgon lär jag hur man lagar Fyrhuset-stoppa. Därmed. Weather-wise, it's such a lovely day.